Har du varit med om att du delegerat en uppgift till någon annan eller att någon annan sagt att du kommit tillbaka med någon information och sen i sista minuten så upptäcker du att du inte fått det material som du behöver just nu? Slipp vara med om det någon mer gång genom att skaffa dig en vänta på lista. På listan skriver du saker som du väntar på från andra och sånt som folk har lovat att komma tillbaka till dig med. Listan kan vara en separat lista eller vara uppgifter på din att göra-lista som du har taggat med vänta på. Eller du skulle kunna använda de röda flaggorna i mejlen till detta och då bara till detta. Skumma igenom din lista en gång per vecka och fundera på om du behöver påminna någon om något, till och med före deadline. Då kan du utan bekymmer eller ansträngning skicka ett trevligt och försynt påstötningsmejl till motparten och finkänsligt fråga om allt är på banan eller om det är något de undrar över. Om du skaffar en vänta på lista och om du underhåller den så kommer folk som du har delegerat uppgifter till återkomma till dig fortare och i större utsträckning än tidigare. Eftersom de märker att du har en sällsynt god förmåga att komma ihåg vad de lovat dig. På något sätt så tycks du ha ett hästminne. Men det är ju bara en väntar på lista.